Har du skrivit något nytt? Jag söker, men det kommer inte ut någonting överhuvudtaget som är värt ett enda öre. The pants that I'm wearing. Jag får ta tag i mitt liv och börja plugga något, jag vet inte. Och då ska du bara ge upp alltihop? Det är detta du vill göra, du har ju alltid hållit på med musik. Ja, det hade behövt något jävla mirakel för att någonting skulle ske, alltså. Vad hände igen, sa ni? Det var sjukt, strömmen gick över hela världen. Att allting har ett slut, att allt det vackra är kort. Nu sitter jag och gråter på en regnig perrong. Och här kommer alla känslorna på en och samma gång. Wow! Wow! Jävlar! Du har ju skrivit någonting, det där är en låt. Ja, när skrev du det? Jag skriver inte det nu. Per Gessle skrev det då. Vadå? Ja, men alltså, ja, Per Gessle, ni vet, alltså, ja. Gyllene tider, Roxette, men gyllene tider, sommartider, hej, hej! Tider. Nej, det vet jag inte om det är. Så Per Gessle är typ en av Sveriges största låtskrivare? Ja, fast det är ju ingen Håkan. Det är ingen känner ingen sorg. Du är helt allvarlig. Att du aldrig har talat om varken Per Gessle eller Gyllene Tider. Seriöst, ingen aning. Det här sätter mig i en väldigt konstig situation. Det är som en helt ny film. Han har fått massa energi och inspiration från ingenstans. Jag vill ha dig, jag vill känna din kropp emot min. Höra pulsen slå, din mun tätt emot min. Hjärtat snabba på. Vi måste prata om Philips musik. Sitter framför tvn, frustar som en kyl. Flickorna på TV2, ni har gjort mig till ett djur. Philip! Förlåt, men det är jätteweird det du sjunger. Vad är det du sjunger? Alltså det är väldigt sexuellt. Ni kommer fatta i slutet, alltså refrängen kommer ändå. Alltså refrängen, ni kommer inte ångra er på refrängen. Jag lovar, verkligen. Okay. Verkligen. Ska jag köra? Yes. Flickorna på TV2, tänk att få sätta på TV2, sätta på flickorna på TV2. Fan, Philip. De här texterna han skriver, det är ju äckligt, det är ju gubbsnusk han håller på med. Och den här äckliga jävla rösten han gör liksom, jag fattar inte. Det är ju inte Philip, han håller ju på att förändras. Ja, hej, ja, vi fick låtarna. Ja, ja, vi... Då kör vi på dem kanske, eller? Ur tiden! Vad är det fel på att gå och fiska? Gå och fiska är jättetrevligt. Vadå, du vet, det tilltalar inte en yngre publik? Ja, men vad fan? Philip! Philip, vad fan är det här? Seriöst, du måste sluta med det här. Jag och Max, vi är jätteoroliga. Hallå! Du pratar om den här Per, som kanske fanns och skrev all den här sortens musik. Du minns honom, men det kanske inte är meningen att du ska minnas honom. Världen kanske är en bättre plats utan honom. Allting är sig lik. Du vet inte den här gården från mig. Det är min gåva. Fuck. Bara mera trafik. Ut härifrån, fan! Ut härifrån, fan! Som kraschar i min hjärna. Jag behöver inte dig! Jag kan inte somna. Det är svårt att somna. Som om du
inte finns här. Från Hamsta kunde bli lika stor som jag vill bli. Från min stad. Från Hamsta, från lilla Hamsta. Säger du från Hamsta? Vad är det för något?